Ni kommer ihåg den där känslan. Kvällen före julafton, när man var liten. Spännande, god mat i köket, julklappar. Det är ungefär det vi kommer göra. Det är tre gårdar som ligger nära varandra som ska ha en midvinterfest. Kanske kommer trollet med presenter senare på kvällen, man vet inte. Våra ledord. God mat. Intriger. Stämning. Inte nödvändigtvis god. Queersaga. Det är Vinterblomman. Det är bara att gå in och läsa. Tack så mycket.